Ja, jag ska dra igång en ny åter här. Jag har varit gris på en del tomter här runt omkring och rabatter. Jag har varit ute och smyga och försökt komma på dem, men det är svårt nu på vintern. Så då försöker vi åtla in här. Ska vi se om vi lyckas ta, om det är en eller flera grisar som är de som rör sig här. Ja, då sätter vi upp de här. Burrell E24 och tillhörande solceller med inbyggda batterier. Hur mycket var det? Det står inte. Ja, men det är rätt stort batteri. 10 ampere-timmar. Burrell är ju ett av de 3 varumärken som Nattlink har. Det är Tracker, Wehunt och Burrell. Och jag har inte fått den här i någon form av spons, utan det här är ett helt oberoende test. Något som är bra med den här solcellen med batterier från Burrell, det är att den har utgångar för både 6, 9 och 12 volt och standardkablar följer med. Så den här borde man kunna använda till egentligen återkamera av vilket varumärke som helst som har standardingångar, såna här små DC. Så att det är jävligt bra. Nu lyser solen och jag ser att solcellerna laddar faktiskt. Jävligt bra. Det kommer inte med någon fästen i kameran. Det tyckte jag var lite dåligt faktiskt. Det tycker jag borde skicka med. Men det kommer med fäste 2 stycken till solcellerna. Och då kunde jag använda den ena här med leden till kameran på den här plankan. Och den andra med fast. Så att den skulle sitta vinklad lite snett uppåt för solen. Nu blinkar den här grönt. Ja, då kör han ju. Ja, jag har jäst majsbomb. Majs, socker, vatten, mörk sirap, vanillinsocker, kanel, anis och också jäst för söta degar. Det här har funkat på tidigare åtlar för mig och jag jäser upp det rätt starkt. Jag har ju bryggt en hel del öl i mina dagar och jag räknar på det här, jag jäser ju så att det blir någonstans sådär 12%. Det har funkat, det luktar. Men det ska lukta lite här nu. Man kan spätta ner också. Och då får man ofta ha kvar grisarna på länge. Att man spettar ner hårt och så får de gräva upp det. Men då förstör de rätt mycket. Jag vill inte göra det här. Ja, bara vänta och se då om kameran tar några kort. Det var en gris. En gris, ja. Ja.
knappt 60 kilo. Perfekt grillgris. Bra det här plankan. Mm. Där har vi det. Ett rådjur. Det kan störa vår jakt. Ska vi ut och hämta galten, Pilonken? Vi ska hämta galten. Det ska vi. Hämta galten. Det var en gris, Pilonken. En gris. Ja, bra. Ja, Pilonken. Den här var ju fin. En av de finare galtar jag har skjutit. Då har vi sett lite resultat på hur den här kameran funkar. Och om ni är nöjda med att se här och inte vill se när jag pratar mer om appen, så om ni inte redan följer min kanal så gör väldigt gärna det. Men nu ska vi gå igenom den här appen och prata om hur den funkar. Ja, här kan ni se appen som den ser ut. Och ni ser vilken temperatur det är vid kameran. Går jag på kamera så kan jag också se samma sak. Här kan jag klicka på bilderna, men jag kan också göra det på galleri. Den här vyn tycker jag är lite felaktig. För här, varför det ska stå 00:30 på varje film. Jag vet att varje film är 30 sekunder för jag har ställt in det. Jag skulle ju den här vyn snabbt kunna se vilken tid togs den här filmen. Inställningar, klicka här, då är det inställningar för appen. Språk. Jag kan ha mörkt tema, jag kan ha ljust tema, jag gillar mörkt. SIM-kortsaktivering. Det här är jättebra. Det SIM-kort som kommer med den här kameran har väldigt bra villkor. För bara 60 euro per år så får du obegränsad med data. Det vill säga, du behöver inte vara orolig överhuvudtaget att det ska ta slut på data när man som jag väljer att ladda ner filmer, högupplösta filmer. De kan bara komma, för det är inte något problem. Så kan vi klicka på kamerainställningar, begränsningar schema. Den här sektionen heter begränsningar och schema, men det finns ingen möjlighet att ställa schema. Och det här tycker jag är lite dåligt av Burrell faktiskt. De flesta andra kameror kan man ställa in inställning just att
Nej, men vi tar bara kort mellan 21 och 06. Det finns inte här. Automatisk uppdateringscykel. Det här är väldigt bra. Framförallt om man får väldigt få kort. Eller har ställt in så att det ska ta väldigt lång tid mellan den skickar kort eller dylikt. Men man vill ändå kunna ändra en inställning. Då ställer man in här. Hur ofta ska kameran ändå kontakta servern och kolla, har du som användare gjort någon inställningsförändring i appen? Och då kommer den förändring slå igenom. Det går att slå av det här och att istället använda de sms-koder som finns för att göra förändringar i kameran. De sms-koderna är bakåtkompatibla med Burrells tidigare kameror, så att det går att hitta i manualer på nätet vilka sms-koder det är. Kamerainställningar, vi fortsätter. Kameraläge, video har jag inställt på, men det går att ta bild eller bild plus video. Men det här fungerar inte. Har man inställt på bild plus video kommer det bara bild. Det är en bugg. Vilken upplösning ska det vara på bilderna? Ni måste ju inte ha jättehögupplösta bilder. Man klarar sig på lägre. Och det kan ju bli kanske lite mycket bilder, framförallt om man laddar ner dem på en telefon. Det beror på hur man är. Jag som håller på med film och saker, jag vill ju ha allt högupplöst. Samma sak på videoupplösning. Hur lång ska videon vara? Max 30. Det gör ju att det går inte riktigt att vara helt säker på att man får med allting. Och framförallt eftersom det tar tid för filmen att laddas upp, så att har man högsta upplösningen som jag har och 30 sekunder på film, då är min upplevelse att det tar nästan ändå 5 minuter, för att kameran filmar 30 sekunder, bearbetar videon, laddar upp det till servern, sen kan den börja vara beredd på att filma igen. Här kan man vidarebefordra bilder till e-post och till WeHunt. Det här tycker jag är superbra. För det här gör att man kan både få bilder till Burrell-appen och till WeHunt eller en annan applikation om man vill det. Alla kanske inte har appar, alla kanske inte vill, är äldre eller dylikt. Det räcker för dem att ha WeHunt. Om man i WeHunt lägger in en kamera, då får man en mailadress från WeHunt i den kameran. Den mailadressen kan man ju då sedan välja i Burrells app att man ska skicka mail till den. Det här går ju även för andra åtelkameror att ställa in så att man skickar till en mailadress med WeHunt. Det som är lite unikt här, det är ju att du kan ju då välja att ha bilderna både i Burrell-appen och i WeHunt-appen. Det som däremot då inte fungerar just nu, det är ju att du måste ha Burrell-appen inställd på bild för att den ska skicka bild till Burrell-appen men också till WeHunt eller till mailadress. Ja. Så att jag skulle ju vilja att man skulle kunna få video till Burrell-appen och skicka bilder till WeHunt-appen. Så borde det vara. Jag har haft en del kritik i denna film. Och den kritiken har jag också skickat till Natlink. De har inte fått se filmen i förväg, men de har fått en möjlighet att svara på kritiken, vilket jag tycker är bättre för er tittare att få en bra film. Ska du komma hit, Pelonka? Vill du vara med? Kom här. När det gäller att kunna få både bild och video så var de lite förvånade och hävdade att det hade ingen frågat om tidigare. Jag kan väl tycka att det är lite konstigt när man har en app som kan liksom välja mellan bild, video och bild plus video. Ja, jag tycker väl att det är ännu mer konstigt när man har en återkamera som kan producera så bra filmer, men där man då inte kan få se de filmerna direkt i en app och samtidigt också få bilder till WeHunt, som är ju en annan bra funktion. De har ju lite låst in sig i att du kan få film eller bild men inte samtidigt, men vi säger att du kan få dem samtidigt. Ja, lite småtokigt, hur som helst. Natlink har tagit till sig av min kritik och säger att de ska titta på det och att det kanske kommer framöver. De nämner också att just koppling till WeHunt är någonting de aktivt tittar på, att jobba med en integration som är mer sömlös de två apparna emellan. Att det inte går att ställa in ett schema när kameran ska ta bilder eller video, det påpekar Natlink att det går om man ställer in det direkt fysiskt på kameran och det är på gång att det ska komma in i appen. De tittar också på
ett antal förbättringar av Q1. De håller med mig om att det finns en del bättre grejer att göra där. Sammanfattning. Jag tycker att det här är superbra återkamera. Jag är supernöjd. Det finns lite små saker som Burrell nattlig behöver tweaka. Jag är övertygad om att de kan göra det med mjukvaruuppdateringar. Jag har kört en hel del med Molnus tidigare, Hyltes system. Jag tycker det här är bättre av flera anledningar. En sak till exempel, Burrell tar inte betalt för att man ska hålla på och få göra inställningar och dela till fler användare. I Hyltes system, där måste man hålla på liksom, köpa massa krediter för att lägga till hur många användare man ska kunna få ha som ska få se bilder på en kamera. Sen att jag kan få så himla bra filmer och att det inte kostar någonting särskilt mycket. Ja, det kostar ju vad jag måste ha ett simkort, men det måste jag ha på vilken kamera som helst. Jag tycker alltså 600 kronor sådär, det får man nog räkna med på vilken som helst att behöva betala flera hundralappar. Så att det tycker jag ja. Jag tycker att det här är supervärt, superbra, jag är supernöjd och ihop med den här solcellsbatterierna superbra. Inte måste hålla på och ladda några batterier, allt funkar. Jag har kört den här nu i 3 månader. Och om ni inte redan gör det, följ kanalen och en tumme upp på videon så blir jag glad. Ja.